Tävlingsförslaget är uppdelat i två delar och omfattar totalt 34 000 kvadratmeter dynamisk arkitektur på en väldigt speciell plats i Helsingborg. Med saltkristallerna skapas ett landmärke som kan bli en ny symbol för Sundets pärla. En kongress och hotellbyggnad och ett sammanhållet bostadskvarter med 130 bostäder och verksamheter i botten kommer att integreras med staden. Nya promenadstråk utmed kajen tillsammans med gröna stadsrum och inbjudande platser skapas för att ytterligare stärka Helsingborgs attraktionskraft. Midrocks investering är budgeterad till drygt 900 miljoner kronor och planen är att allt ska stå klart år 2014-2015.